Välkommen till geobloggen. Nu är det dags för nya äventyr. Det kommer bli lite blandat idag. Så vi får se vad som händer. Som vi såg så gick vi samman på utsidan av bron för en stund sedan. Och nu har vi begett oss in i bron. Vi ska nämligen gå över den här 430 meter långa bron och hämta en cache på andra sidan. För att sen gå tillbaka. Och det är 10 meter ner till vattnet. Jag tror också att det är ganska kallt där nere, men jag tror inte det är någon fara till den. Där nere är ganska stabilt staket och stabila plankor. Med på den här turen är Jimmy Rogger och Lagusa, en del av Lagusa och som vanligt och Karis. Men häng på så får ni se vad vi hittar på. Nu har vi tagit oss över. Vi behöver bara hinna med de andra som är lite snabbare än mig. Nu står jag här mellan två broar. En där och en där. Cachen är väl 50 meter åt det här hållet. Men det är säkert hittat den innan jag kommer dit. Hur var det? Ja, vad snabba ni är. Vi hittade den. Loggen var dyngsur så fick vi en fotolog. Det var den ni fick se nyss. De stod där och fotade cachen så fint. Vi hittade även x antal fästingar. Jag hade väl typ en eller någonting. Jag har inte kollat än. Här. Det gäller att ha koll på de där fula rackarna. Som inte sätter sig fast på kroppen. Men det är väl bara att ta sig tillbaka. Under bron. Och fortsätta. Ja, det är ju kallt, alltså så är det ju. Ja, jo, men man dör. Jag överlever, jag kan simma liksom. Det är värre. Nu ska vi ta oss upp i en tall. Så där en 20 meter upp eller något. Jag vet inte, skithögt här i alla fall. Det är samma här, det är jävligt stor risk att där uppe någonstans. Annars har man fortfarande också bara till det här spacet. Halvvägs uppe. Ja, det är typ halvvägs alltså. Eller något. Vad kan det vara nu? 10 meter ner. Mer. Mer. Det är jobbigt. Yes, så sitter man här. Ja, så är den. 20 meter upp i tallen. Loggboken i min hand. Yay! Jag loggar den. Inskriven och klar. Så var det bara den långa vägen ner. Och vi kommer till nästa skumma ställe. En gammal silo. Och här ska vi ta oss in. Det enda sättet att ta sig in är uppe på taket. För att du måste dra friktion.
Nu är jag också uppe. Jag väntar på att ficklampan ska komma upp. Hallå, ficklampan! Det är kolsvart. Men vi ska ta oss ner här och se vad som finns. Hallå! Är det någon där nere? Nu är nere i Sion! Jäklar vilket coolt ställe! Ja, men jag ska ta mig upp igen och sen ska vi åka vidare. Hej då! Detta vackra TB-hotell för att avsluta den här dagen. Fullproppad av äventyr. Från högt upp och långt ner. Sista cachen vi var vid, eller näst sista cachen vi var vid, sletade sönder byxorna också. Så de är de trasiga där nere. Så kan det vara. Man får offra dem ibland. Hoppas ni gillar den här videon. Och tusen tack för att ni tittade. Prenumerera, gilla och kommentera. Skulle vara grymt tacksam för det. Ha det gott och trevlig kväll på er. Hej då!